Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra ingenting mindre än att öppna adventskalender från Real Techniques. Det här är så vitt jag vet första året som Real Techniques har en adventskalender. Den här kostade 800 kronor. Och jag har tyvärr råkat se en liten spoiler. Och det bådar inte gott för den här stackars lillen. Men ni har bett mig öppna den och jag tänker definitivt att vi ska göra det. Jag har lite mindre smink än vanligt, jag är lite tröttare än vanligt, lite lägre energi än vanligt. Och det är för att jag har varit iväg hela helgen. Jag har precis kommit hem, jag har jobbat idag. Och jag är trött. Så, det är inget konstigt med det hörni. Men vi öppnar den här lilla busen. Prenumerera om du inte redan gör det. Det ligger en reklamlänk här nere för om ni mot förmodan vill handla den här lilla skiten. Men nu börjar vi. Jag har tagit fram den dåliga pincetten. Det är dåliga vibbar för att min bra är nerpackad. Låt oss öppna lucka nummer ett i Real Techniques adventskalender. I den första lilla luckan så har vi ingenting mindre än en borste. Och det är en sån här liten borste. Den känns väldigt, väldigt mjuk. Det här är deras mini multitasking brush. Jag har nog säkerligen några stora såna här. Jag har ganska mycket Real Techniques penslar. Jag har inte testat några de senaste åren. Det är okej penslar tycker jag. Men inte mer än så. Och sen har jag ju då inte testat dem så jättemycket de senaste åren. Det finns en del penslar från Real Techniques som jag absolut älskar. Jag tänkte, jo här bland annat. De här har jag till exempel hur många som helst av. Det här är deras setting brush. Den är absolut fenomenal. Första luckan är i alla fall en liten pencil. Jag antar att det är en del penslar i den här eftersom det är Real Techniques kalender liksom. Vad skulle de annars ha i? Lucka nummer två, där har vi en svamp. Men vad är det för svamp? Den är jättehård och den är typ, den har struktur. Det här kan ju inte vara en sminksvamp. Det här måste ju vara någon typ av skincare grej eller? Den är inte så hård. Den har bara textur, jag vet inte om ni ser det, men den har som den är luddig typ. Jag tänker att den kanske applicerar masker och så, jag vet faktiskt inte. Jag vill inte titta på baksidan för då kommer jag att se hela innehållet. Så vi får väl kolla sen, men det är i alla fall en svamp. Då kommer säkert inte någon standard Real Techniques svamp och det är ju ett misstag i så fall. För den borde ju alla ha testat någon gång, den är ju fenomenal. Det är en av Real Techniques bästa grejer tycker jag, men en liten svamp i alla fall. Sedan har vi lucka nummer tre här nere. Och där har vi, nej. Tänk att den här kostar ändå, den här kalendern kostar ändå 800 kronor. Det här är deras new brush cleaner i en litet pappers satchel. Den är säkert ingen dålig, jag tror faktiskt att jag har hört ganska bra saker. Men snälla, skicka med ett lite större prov. Snåljåpar. Lucka 4, den är ganska lätt att öppna och det vet ni ju gör mig glad. I lucka nummer 4 så har vi, och nej, det kommer bara vara minipenslar i den här, eller hur? Mini base shadow brush. Och det är alltså en fluffig pensel helt enkelt som du kan blända ögonskugga med. Formen är fantastisk men jag skulle aldrig sitta så här. Och det tror inte jag att många av er heller skulle göra, ärligt talat. Den här kan jag ändå på något sätt komma undan med. Det blir som en kabuki borste eller så, men du vet den här. Jag tror jag skulle bli tokig om jag behövde hålla så här långt ner. Jag gillar ju att hålla penslarna liksom. Jag ska ta en blending brush här och blända kanterna för att det ska bli mjukt. Det är ju hela grejen att ju närmare du håller så desto mer koncentrerat blir det ju. Det är bara så det funkar. Nej, den gillar inte jag heller. Åh, det börjar ingen bra ni. Men det går så bra och jag ska försöka och inte vara för negativ. Fyra var det. Fem är här uppe. Och i, nej, i lucka nummer 5 så är det något skit. Ja, ja. Är det blotting papers eller? Ja, det är det. Det är små blotting sheets. Så man tar då en sån här sheet. Nu tar jag en sån här sheet, även om jag kommer ge bort det här. Och jag har haft det här sminket på mig hela dagen typ, så jag, då lägger man det emot. Och så tar den då bort all olja utan att lyfta till exempel makeupen och så. Och dela skitbra om man är oljig, men ni ser vad oljig jag var ändå. Men, ja, låt oss säga att det finns roligare saker att få i en adventskalender. Skål. Det är Trocadero i mitt glas, för övrigt. Fem var det, låt oss gå vidare till lucka nummer 6.
i lucka nummer 6. Ja! Där har vi nog fått en, ja det här känns ungefär som Ritekniks vanliga svampen då. Fast den är lila då, jag antar att det kanske är för temat på den här. Men det här är nog mer deras vanliga svamp, absolut fantastisk. Det är ett tag sedan jag hade den så jag kommer faktiskt inte ihåg exakt hur den känns. Men det är väldigt stor skillnad på de här två, så det här måste vara någon typ av hudvårdsgrej eller maskgrej eller någonting. Kul med svamp dock, det är jag verkligen genuint jätteglad över. För de är jättebra. Lucka nummer 7 är jättestor. Där har vi en liten handduk, en ganska stor handduk faktiskt. En mikrofiberhandduk skulle jag gissa. Fiber content, polyester och nylon. Ja, den här blöter man då och tar bort smink och sånt med. Jag älskar såna här typer av handdukar, den får definitivt flytta direkt in i mitt badrum. Och jättefin färg. Jag gillar verkligen färgtemat på hela den här kalendern, hörni. Sedan är det lucka nummer 8. Och i lucka nummer 8 så är det ett par fransar. Jag visste inte att Ritteknik hade fransar, det har de kanske inte. Det här, de ser jättefina ut dock. Jag vet inte hur jag ska kunna visa riktigt, för jag har inte samma fokus på när jag spelar adventskalender. Eller spelar in dem som vanligtvis. Men det ser ut att vara jättefina, ganska fluffiga, ganska wispy fransar. Jättekul, det tyckte jag verkligen var roligt. Vad var det för nummer 8? Och då är det dags för lucka nummer 9. Och i lucka nummer 9 så är det någon typ av, oj oj, jag vet inte ens vad det här är. Det här kostar 800 kronor hörni. Jag bara säger det. Ja, låt oss fortsätta, vi låt oss gå ifrån det. Så slipper jag bli röd, lucka nummer 10. Nämen! Ja, jag är glad över att det som var dubblett var i svamparna då. Det gör mig glad. Men det är konstigt. Jag tycker det är konstigt. Lucka nummer 11. Jag har lite skitpensel i den här. Nej, okej. Det är en liten pincett i den här. Det står inte ens Ritteknik på den, så de har ju verkligen... De har ju verkligen stressat ihop den här kalendern tror jag. Och bara velat ha en kalender för att det är extremt inne. Det är ingen Ritekniks logga på själva fransarna. Ingen Ritekniks på själva pincetten, det är bara en generic liksom pincett. Inte på blotting sheet paper heller. Det är bara gjort i samma typ tema och det är väl fint. Men jag tror inte att det är någon som har tänkt att åh, det här ska vi sälja jättemånga av. För det här är våra bästa produkter. Utan det här är en money grab. Det kan jag berätta. Jag är ledsen, men det är så jag tycker. Ni vet att jag alltid är ärliga. Det spelar ingen roll hur trevliga deras penslar är. Det här är bara en money grab. Den är fin! En liten spegel. Mm, jag längtar verkligen till nagelfilen kommer hörni. Men snälla. Ja, spegeln vill inte ens komma upp ur den här. Nej, skit i det då. Jag vill inte ha det ändå. Så, en liten sån här spegel. Inte ens ett lock jag fått. Jag vill bara informera er om att några av mina favoritkalendrar som har haft värde på typ 5000 kronor har varit typ, som har kostat ungefär det här, en hundralapp mer än den här. Vi snackar liksom Glossybox, vi snackar Lyko. Alltså, vi snackar alla andra kalendrar i hela världen. Jag blir jätteprovocerad. Den här hade kunnat kosta 350 så hade jag kanske varit okej. Okay. Jag tror inte det finns någonting i den här kalendern som kan ändra den åsikten, ärligt talat. Jag ska inte säga att det inte är så, jag bara tror det. Det var lucka nummer 12, låt oss öppna lucka nummer 13. Det var ju tur att jag hade låg energi för den här stackars jävla videon. Här har vi fått en snedskuren pensel som ser väldigt trevlig ut. Men här blir det ju svåra igen, jag kan ju min hand är ju i vägen för att kunna använda den här. Men det är en liten spulje och så. Det här är ju säkerligen inte en dålig pensel. Men jag tror att det här blir svårt att använda, jag kan inte se. Men kanske är jag bortskämd. Kanske är jag bara van vid långa penslar. Men jag ser inte mig själv och jag ser inte någon av er använda dem heller. Om du inte är typ ett barn eller din första uppsättningen eller så. Och det finns så mycket roligare kalendrar för det här priset. Lucka nummer 14. Det står jag fast vid. Åh herregud. Det här är en hårnål. Med stjärnor på. Så duktig var jag. Du får knäppa till den först, din lilla as.
Han var ju för sig jätte, jättegullig. Okej. Okay. Jag älskade den här. Jävla skit också, vad söt. Okej. Okay. Den var jätte, jättegullig. Jag är ledsen, men jag är väl 12 ibland. Lucka nummer 15. Nej men, oj! Det är ett skal. Det måste ju vara Beauty Blender skal. Den här skulle jag haft när jag reste i helgen. Nej men kolla så käckt! Det här är ju perfekt när man reser och så är det små hål då med Real Techniques logga. Är det här någonting som de säljer annars tror ni? Är det någon som har koll? Alltså i deras vanliga sortiment. Men så att den inte du vet går emot alla andra saker och sånt i väskan och necessären. Den här kommer jag definitivt ha kvar. Undrar om det går i en vanlig, nu ska vi se. En vanlig svamp i den här. Ja, det gör det också. För att jag har inte Real Techniques svampar så ofta, men det går i en annan liksom sizead också. Men kul, det här var nog... Varför slänger jag iväg den för? Det här måste vara, åh, hej och hå, något, ett av de roligaste grejerna som jag faktiskt genuint tror att jag kommer att använda väldigt, väldigt, väldigt mycket. Gud vad bra. Okej, nu är jag lite mer taggad en stund. Jag tyckte den här var jättegullig. Lucka nummer 16 har vi en liten pensel. Åh, det är en av de bästa, det är ju settingbrushen. Som jag pratade om tidigare då, som är en av mina favoritpenslar. Alltså från alla märken. Jag vet inte, jag tror att jag har typ 15 sådana här i mitt kit. För jag använder de här så mycket. Contour, concealer, highlighter, sätta puder. Fixa till rouget, blända saker. Jag kan till och med använda den om det är en lättare ögonsminkning. Jag älskar den. Och här har man fått den då i en lite kortare. Den här kan jag faktiskt tänka mig att spara och lägga i min handväska. För det här är faktiskt en pensel som jag vet att jag älskar. Även om den är kort. Det var roligt tycker jag. Ja. Det tycker jag. 17 är en stor en, så det är säkert något riktigt dåligt. Necessär då gissar jag. Eller något sånt här, du vet, lägga dem i typ. Eftersom den är så stor. Ja, jag hade det. Har man öppnat kalendern för mycket? Det här är som en liten, jag vet inte om det är tänkt i penslarna, men det är ju en väldigt, väldigt fin necessär. Det är lite så här cool. I don't know. Jag hatar inte den här. Det gör jag inte. Men som sagt, den här kostar 800 kronor. 800 kronor. I lucka nummer 18 så har jag såna här hårsnoddar. Men jag har ju klippt av håret så jag kommer inte ha använda dem. Men ja, okej. Okay. 19 har vi här nere i hörnet. En liten pennvässare. Som inte heller är någonting speciellt. Det här ser ut precis som de pennvässarna vi brukar få typ i teknik och så. Så det är säkert inget speciellt. Och inte heller kanske något jättenegativt. Om det inte har varit så mycket utfyllnad. Bobby pins i lucka nummer 20. Snacka om att jag har svårt att hålla... Alltså när jag är glad i de här videorna hörni. Då är jag glad på riktigt. Jag har så svårt att... Låtsas att det här är positivt. Åh, jag såg nu att ögonskugga matchar den här kalendern. Nej men jag har så svårt att hålla uppe någon typ av mod. När det är så här mycket skit i. Det här är i alla fall 9 stycken Bobby Pins. Det använder jag ju i alla fall. Lucka nummer 21. Där har jag en liten pensel till. Och det är verkligen den minsta lilla penseln jag har sett. Mini Precision. Vad snälla, vad ska jag göra med den här? Peta mig själv i näsan. 22. Den är stor. Ja, ah, där kom den hörni. Ni vet den där berömda nagelfilen. Nagelfil och nail stickers. Okej. Okay. Ni får definitivt tycka att jag är väldigt negativ, men jag blir det. Hade den kostat en 500 kanske till och med, då hade jag kanske varit okej med det, men det här är inte okej. 800 spänn liksom. Har vi en liten till pensel i alla fall. Det här är deras Mini Deluxe Crease. Den här är dock skitnice som concealerpensel. Själva den här originalpenseln då. Har jag jättemånga också. Perfekt att planka på saker och flytande produkter. Kanon. Det var 23, då är det sista nu då. Nej det är 25 luckor förresten ja. För det är ju en, inte en, det är ju en brittisk liten grej. En hårspänne. Fick jag, det var ju snällt tycker jag. Det är 24 på julafton liksom. Schysst. Nej. I sista luckan så har vi fått en sån här liten
Jag kan inte förstå att jag precis betalade 800 kronor för den här. Jag kan inte det. Jag vill inte prata om den här kalendern mer. Ni ser en sammanfattning i bild nu. Eller jag hoppas att ni gör det. Och jag vill inte prata mer om den här kalendern. Jag tycker inte att någon av er ska köpa den här kalendern. Förutom det här extremt söta hårspännet som jag aldrig kommer ta av mig. Och det här jättekola skalet. Till svamparna. Annars är det bra. Tack. Ha en fin dag hörni. Vi syns i nästa adventskalendervideo. Eller en annan video överlag. Hejdå.